Should the vessel bare that relevant ENT or the color and diamond leave? Jag ska tjuva din telefon, Mikael. Förlåt mig, det är sådär. Vem? Det är kolla på relevant ENT. Du fucking bror, Mikael. Mikael, min fucking gubbe. Abo, Aina. Sätt dig på dig nu, sätt dig på dig. Nej. Det gör inget, va? Man ska inte ta mig. Ingen kör kock på mig. Det är så. Vet han om det är stävlat, men... Det är jag. Låt dem stanna här. Hon ringer, de parkerar också. Tagga, tagga. Skitsamma mycket. Låt dem ringa och åka. I alla fall, välkommen till Relevant ENT. Är det så man säger? Jag vill lära tjejen. Vem är det? Vem är detta? Wow. Aspirant. Du är tillbaka. Ja. Vad länge som man såg dig. Visst. Har du varit då? Jag är på semester. Semester? Ja. Riktigt skönt. Soligt. Hej. Aspirant. Ja, exakt. Du har koll. Ja, det är klart. Vad är det då? Vi filmar video. Men jag kände sig en massa. Nej, fan. Han ljuger. Jag är inte känd. Vi ska ta ett varm bara. Ja. Det här är just nu jag äter, det är bakismat. Därför jag köpte kebab och grejer. Jag vill äta det här. Så ni inte missförstår grejen. I Märsta. Jag har bott här ett tag. Jag flyttade till London när jag var 7, men jag bodde i Märsta då. Jag flyttade till London, sen när jag var 9, jag kom tillbaka. Sen dess jag bott här. Adam och mina vänner, grupptryck. Det var grupptryck. Jag vill inte rappa, men de sa till mig släpp. Jag vill inte, jag vill inte. Sen de tvingade mig släppa. Så jag släppte en låt med Adam. Så det blev. Att bli rik i min mål. Att bli, vad säger man, ekonomiskt oberoende. Där. Det är planen. Jag ser inte det jag rappar om. Att man ska göra det. Och att leva det livet. Men jag vill visa bara. Man kan uppnå det man vill. Även som unga. Gangsterrappare, jag tror det sticker i dem. Det är vad jag tror. Jag tror det att vi gör det offentligt. Alltså, det är inte offentligt, vi visste inte, jag visste i alla fall typ vapen och sånt, vissa gör det, men du förstår, jag försöker säga, de gillar inte det bara, det brinner hos dem, det är enkelt. Och grejen är, vi glorifierar ingenting, romanserar ingenting heller, yani, vi ser inte, kommer göra det här, vi ser inte det här är coolt, vissa lever det, vissa lever inte, men yani, det betyder inte, bara för att göra på dem, det betyder att alla ska göra det, eller alla här som mina vänner är, de är inte kriminella, fast polisen, de säger det. Flesta av mina vänner jobbar vitt. De betalar skatt. De är bara här och hälsar på. Fast de blir nätverkstämplade. Det är ganska fult. Jag ska vara ärlig. Som Adam sa precis. Problemet är inte att vi rappar om verkligheten. Problemet är verkligheten bara. Det är så det. Jag har tänkt ett EP. Nu ska jag till studion. Ni ska hänga med. Jag ska till studion. Jag ska spela in några låtar. Jag ska välja ut vilka. Men jag tror jag kommer släppa först en singel. Och så kanske ett EP efter, vid september kanske. Inspirerar. Det här stället. Det har varit med om. Det har sett och såna här saker. Det inspirerar mig till musiken. Att skriva och så. Nu, vi ska till studion. Jag vet inte om mycket fuckas, men nu vi ska gå till studion. Jag ska visa er ett par bangers jag har gjort. Jag gör och hur jag jobbar och sånt i studion. Ni får följa med. Nu är vi i studion, jag glömde säga till er. Nu är vi i studion, om ni inte ser. Ni får följa med från centrum hit. Nu vi ska jobba. Och kom, vet du om de kommer se kommentarerna här? Man måste fejda sig grejer, jag vet. Jag måste klippa mig och alla, det knas. Melodin.
Det låter fett fucked up. Jag säger vad ens vi kallar klären med vill panga. Det låter sådär fucked up. Eller panga. Jag måste ändra den. Panga. Jag måste ändra melodin på den bara. Det är fel att du går upp. Panga. Jag ska syns där. Ja. Hur jag skriver mina låtar och så. Oftast är jag hemma. Om jag lär ett beat och jag fastar för det, jag kommer skriva den jättesnabbt. Fast om det är beat jag känner det sådär, då jag kanske skriver några rader då. Men om det är beat jag känner jag kör på den hela kvällen, då jag blir klar den kvällen också. Annars jag lärt att köra sådär, pausa, det kommer knulla hela auran bara, det kommer ta bort känslan. Så jag resonerar kring min musik. Vi fastar över Valsta, YS, vi kalla. Klir med vi panga, ey, vilka idolo med chansa. Jag fastar, jag måste ha energi. Ja. Jag måste gå in i auran. Kör. Jag fastar över Valsta, YS, vi kalla. Klir med vi panga, ey, vilka idolo med chansa. Där, nu jag gick in med energi lite grann. MSULA är röd, grabbarna älskar mig, tycker jag är störd. Snacka till lur hon som blev blöd. Är det fakta på att säga 5 års tid, jag är Kumla eller död? Ja, det är fakta på det. Är det fakta på att säga? Ska jag inte? 10 års tid då. Sen om 10 år du sitter i en mansion. Det ska du säga. Man kan tro jag stappar det isch igen. MSULA är röd, grabbarna älskar mig, tycker jag är störd. Vi snackar till lur hon som blev blöd. Hon älskar mig längd och plus jag är söd. Ruthless, jag är på all rög. Jag fastar i döden Valsta, YS vi kalla. Klir med vi panga, ey vilka idol med chansa. Jag spelar klart en låt och nu när vi ändå här, jag tänkte låt oss förklara en låt också. Bra trakt, jag ska förklara. Han är bara 98 000. Han är bara 98 000. Det jag menar att man ser 100 gubbe. Men egentligen de är 90, alltså de visar 90%. Fast 10% är i deras system till NAS, alltså de är tentar, fattar du? Så därför säger han är bara 98 000. Därför är 1000 gubbe, det går att mäta. Andra gången misstänkt för en skjutning, jag lämnar i ful, jag ringer fuling. Jag blev misstänkt för en skjutning, eller det blev, man, ni fattar vad jag menar, andra gången misstänkt för en skjutning. Ja, det, jag kan inte förklara det. Ja, när man gör fulingar, man gör så här, man sliskar sig och sånt, det jag lämnar i ful. Ja, man kan uppfatta det på två olika sätt, en att jag skadar dig, eller en att jag sliskar mig tillbaka. Det, man kan uppfatta det på två olika sätt. 0,8, hon vill ge en sugning, hon gillar iset på med guldring, jag älskar plundring. 0,8, hon vill ge en sugning. Det jag snackar om Abby, jag snackar om Cox. Jag säger 0,8, hon vill ge en sugning för en gubbe. Hon gillar iset på min guldring, jag älskar plundring. Jag behöver inte säga mycket mer. Hon gillar iset, jag har diamanter på guldringen. Ni som inte vet att plundra är, det är att gå och ta saker och sånt. Ja, ni som inte, ja, ni plundra på kvällen, gör kriminalitet på kvällen. Gå och råna folk och sådana saker, det är plundra. Jag rappar om fakta, det var inte bra sagt. Hon synger min kuk i en bra takt. Där gör det en grej. Ja, ni, jag rappar om fakta, oj det var inte bra sagt. Och jag försöker ändra samtalsämne. Så hon synger min kuk i en bra takt. Så det är den, där ni fick värsta grejen. Vad kanske? Shit, nu bror, ska vi klippa oss. Sen ska ni får följa med bror, det är in the life. Och vi ser bara. Gada, det kanske, det är 50-50. Jag står med en ben inne just nu, jag är inte säker. Men kanske jag går till den här festen. Inte spikat. Jag hoppas det. Min barndom i Märsta, bror, jag hade en
Hur ska jag förklara det här? Min barndom, den var si och så, bror. Det var bra och stressig. Jag har personliga saker som hände i livet också när jag var liten, men lallish. Men i Märsta, jag bodde med min mamma, pappa, syster, bror. Jag hade det bra. Sen jag flyttade till London, kom tillbaka. Då jag började, vet jag, började tycka centrum är coolt. Jag började tycka att de här grabbarna som stod där är coola och så. Det blev som förebilder för mig. Ena ledde till andra. Jag ville bli som dem. Det gick ut på att jag var mest med vänner ute. Jag smygrök till sig och sånt. Men aldrig joint. Aldrig. Sånt, jag gör inte sånt. Jag mådde bra. Kanske inte ekonomiskt och så, men jag mådde bra. Men ja, jag hade bra. Familjen var bra. Morsan, farsan var riktigt bra. Min bror var bra, systern var bra, min familj var bra. Kanske omständigheterna inte var så bra, men vi klarade oss. Corona, ja, jag började innan corona. Men jag var inte... Hur säger man? Jag var inte fri. Så det påverkade inte med någonting. Hur länge har jag känt Adam? Walla, ett bra tag. Han var en av mina första vänner alltså. Han är, av alla som jag känner just nu, han har jag känt längst. Så kanske lätt 2012. Någonstans där. Grand Gang! Först hette Be Real Music, eller BRM. Det var Adam som startade den. Så, och sen, jag började rappa tack för Adam och så. Sen, vi bildade en grupp. Jag, Adam och The 50. The 50. Vart jag ser mig om 5 år. Ska jag vara ärlig, bro? Jag har inte planerat mitt liv så långt. Det låter fel att säga så. Jag tror jag kommer leva. Men jag tänker inte, vad kommer jag göra om en vecka? Jag har inte sådana där planer. Så jag har ingen aning om jag ska vara ärlig. Jag tar dag för dag, exakt. Så, nu vi har klippt oss. Jag kan inte visa mitt ansikte, det är knas. De råkar ta bort min skägg och mustasch och grejer. Så jag ser ut som en liten barn. Så nu vi ska till studion. Så nu, det här var min dag idag. Det är ibland olika dagar. Idag det var en studiodag. Jag klippte mig också. Boozat lite grann, vart med grabbarna. Värsta producenten, jag svär på Gud. Kära till unga scener också. Och glöm inte att subscriba på Relevant ENT's YouTube-kanal. Och följ mig på Instagram, baran.vad.